Erik, första träningen avklarad med laget. Hur kändes den? Det känns jättebra och kul att komma rätt in i och vara igång. Känner du några i laget sen tidigare? Ja, absolut. Jag känner några stycken. Så att, vilka då? Jag känner ju Filip där, Winlert. Och så Alex som kom in nu känner jag också. Så att, och sen Anton Holm är också en nackekille från början, så att, honom känner jag lite också. Om du ska berätta lite om dig själv, vem du är, både på och utanför isen. Kan börja med på isen då, så ser jag mig själv som en skridskostark forward som gillar att spela offensivt och utmana. Teknisk. Och vid sidan av isen så skulle jag säga att jag är en positiv kille som är ganska utåtriktad och ja, det är väl det. Du kommer här senast från ett äventyr i finska TPS. Hur var det? Det var jättekul och en bra erfarenhet. Så att ja, absolut. Vad är den stora skillnaden i finska hockeyn jämfört med den hockeyallsvenska? Jag skulle säga att det är lite mera, det kanske är lite mer strukturerat i Finland än vad det är i allsvenskan då. Man gärna så backar man hem mycket i spelet och ställer upp mer än att man går på stenhård forecheck. Så det är väl den största skillnaden skulle jag säga. Och vad säger du, ska du kunna bidra med till laget här i vinter? Men jag hoppas med att kunna bidra med min skicklighet där som jag sa, och fart framförallt. Jag brukar ha bra fart på grillarna, så att jag hoppas jag kunna bidra med. Du har ju spelat i ett par av AIK Hockeys tidigare konkurrenter i Hockeyallsvenskan. Hur är det att istället för att spela mot dem, spela med dem? Nej, men det känns jättekul. Verkligen. Jag är ursprungligen från Stockholm, så att absolut, det känns rätt bra att vara en så anrik förening också som AIK är. Så att... Och nu på onsdag väntar nästa match borta mot Karlskoga. Känner du dig matchklar? Absolut. Jag är supertaggad, så att det ska bli kul att komma igång.